Skoklosters 1600-tals slott finns bland andra märkliga ting en samling träprover från 250 olika slags träd. Trä och bark, fröer och andra växtdelar. Den dyrbara gåvan till en hög adelsdam iordningställdes omkring år 1800. De tillhörande texterna handlar om hur trädens alla delar kan användas i hushåll, lantbruk och hantverk. Kunskaper som av nödvändighet förr ärvts i generationer av hantverkare och bönder. Trågämne, Bengt. Ja, det gör jag. Ja. I vilket träslag arbetar du just nu? Ja, det är asp. Asp. Och som är rå. Som är rå. Jag ser det på de här spånerna att de blir långa. Och det är väl tecken på att det är ett rått material du jobbar i. Det är färskt. Ja. För det är mycket lättare att arbeta. Det är det. Och är liksom en förutsättning för att man ska kunna torka det här utan att det spricker. Det är att man grovarbetar i rått tillstånd. Det berättas att när en bonde i forna dagar fick en son så gick han ut i sin skog och ringbarkade ett antal raka, fina furor. När träden försökte läka skadan så fördes kåda och hartser ut i vedens yttre delar och blev en naturlig impregnering. Och när sonen vuxit upp så for han och hämtade sina träd. Och av stockarna byggde han sitt hus som kunde hålla i hundratals år. År 1737 stod Lejonströmsbron i Skellefteå färdig. Till en reparation år 1838 förtecknas bland annat 106 stycken knärötter, det vill säga sådana vinkelväxta trästycken vid trädens fot som också kallas rotben. Och redan år 1850 nämns det att det blivit svårt att få tag på grova träd i deras bästa växt för att ersätta de mäktiga balkar man använt i brobygget. I vår tids automatiserade träindustri handlar det inte om att välja ut och behandla varje träd för sig eller att ta vara på deras av naturen givna starka stamdelar, krokar och vinklar. Idag skördas träden ungefär som säden på åken, ett hygge i taget, och sågas, sorteras och torkas så snabbt som möjligt. På sjukhuset i Skellefteå har datortomografen på förmiddagen tagit röntgenbilder av människor. Nu på eftermiddagen utnyttjas den av en forskare vid Träteknikcentrum. Med datorns hjälp har Skellefteforskarna gjort den här filmen. Vi åker med röntgenkameran fram genom en stock och passerar kvistar som började växa på det unga trädet. På det här sättet kan forskarna öka den kunskap om trä som behövs i träindustrin. Till exempel om hur man ska såga timret mest ekonomiskt och om hur fukten vandrar i träet. Igår kväll la jag 10 olika träslag i en vattenskål. Och idag ska vi I min undervisning här på Yrkestekniska högskolan i Skellefteå är det här med fukt i trä och torkning en mycket viktig del. De blivande träteknikerna måste veta mycket om hur trä rör sig. En träbit sväller och krymper ungefär dubbelt så mycket på bredden som på tjockleken, men förändras obetydligt längs med fibrerna. Träbitar ur ett och samma träd torkar och krymper olika, och olika träslag
vidgas och krymper olika mycket. Det här är inte bara viktigt att känna till för att kunna torka trä, utan också till exempel när man använder varierande träslag i en möbel. Vad beror detta på nu? Jo, den här årstiden så sväller trä. Förr i tiden så lät man virket ligga utomhus under tak. Då blev det torrt och fint, men man nöjde sig inte med det. Man la in det i rumstemperatur där det fick ligga och torka. Torkning idag är ett stort problem därför att det ska gå så fort. Man försöker påskynda för det kostar pengar. Fuktkvoten är 20,9. 20,9. Det skulle innebära att det här virket kan man inte göra möbler av. Det är alldeles för surt. Man måste helt enkelt skicka in det i torken och låta det ligga där. För skulle jag ta det här virket och göra möbler av så skulle de bli krokiga. Det skulle slå sig. För att ha rätt fuktkvot för att använda till möbeltillverkning så måste det ligga mellan 8% och 9%. Jag har sågat fram en trätrissa och i den har jag ritat ut träbitar hur de beter sig när de torkar. Den här yttre formen, det är sågsnittet, och sen när brädan torkar så får den det här utseendet. I det här fallet så är det stående årsringar och det är mycket mycket gynnsamt i krympning och svällningssammanhang. Ett sämre sågsnitt, det är det här. Då får brädan eller plankan det här utseendet när den torkar. Om man torkar fel så kan det bli som i det här fallet hos eken. Innersprickor som visar sig på det här viset. Det ser man först när man sågar sönder. Ytbrädan ser man inte någonting av de här sprickorna. Andra felaktigheter som hos furun så är det innerspänningar. Fel kan också uppstå om man kör torken för snabbt. Man får kodutflytningar. Felaktigheter som vi ofta ser idag, det är sprickor. Allt detta har uppstått därför man har kört torken felaktigt. Hur ska man då göra för att torka trä rätt? Jo, ett praktiskt tips kan vara att man ändtätar ytan med lim. Man kan ta färg, man kan ta kokt potatis. Är det som i det här fallet att man har en stor bred bräda, så är ett praktiskt tips att man klyver brädan mitt itu och sen torkar. Här har jag satt upp cirka 100 bitar av enbart furu för att visa hur mångskiftande ett enda träslag kan vara. Fast jag håller på med trä i hela mitt liv som snickare och som lärare, så lär jag mig hela tiden något nytt och det finns fortfarande mycket att ta reda på. Trä är ju så användbart på många sätt med nya och gamla metoder. Det kan bli böjträ eller faner, det kan vara råvara för papper och kemisk industri, ja till och med för mediciner. Så är ju trä så skönt att hålla på med, att ta i, och så vackert, särskilt när det formas av någon som kan trä. Bilan. Vad håller du på med, Bengt? Vad ska du göra nu? Jo, jag har tagit reda på ett vindfälle här som hade så ståtliga rotben. Och de har jag ju alltid använt för det,
Det är ju ett ypperligt kontrollmaterial det här. För en bärande konstruktion. Vad är det som är så märkligt med just att du tar ut rotben på det här viset? Ja. Jo, det här har ju växt till i samma takt som trädet har blivit större och fått en styrka som svarar mot stammen och kronan. Det här trädet var 22 meter högt. Och det börjar ju med en liten rotvinkel, när granen är liten. Och så växer det och växer och härdas i storm. Både med tryck och dragspänning. Mm. Så det är väldigt starkt det här. Mm. Man ser ju träds fiberriktning följer just den här stammen, ja. Alltså. Det går inte, den vecklar inte av, utan det här måste, nej, vara urstarkt. Jo. Kan du säga, kan man använda den här till någonting som nyttoföremål? Ja. Nu tänker man väl närmast på en balkong, kanske. Var på balkongen då? Ja, under balkongplanet. Förr hade man ju så många andra användningsområden för det här. När man byggde, jaha, träpråmar och träbåtar. Jaha. Det gick ju åt tusentals rotvinklar. Jaha. Det var ju ett helt yrke det där. Att ta rotvinklar, jaha, för. Det här var inte lätt. Det krävs en alldeles speciell teknik. Vad ska man ha det här till egentligen? Ja, den här stocken, det ska bli en bärlina för golvåsar i fyrkantlogen som vi har satt upp på värdshuset i Brönland. Ja, ja. Spelar det någon roll, Bengt, om man vinteravverkar eller sommaravverkar virke? Jo, det gör det. För virkeskvaliteten är det mycket viktigt att fälla virket på vintern. När trädet liksom sover och har fått sin vinterved ytterst. Mm. Så det var ju länge ett krav att allt virke till husbyggnad skulle fällas på vintern. Mm. Sågverkarna var inställda på att vinterfällt virke, och det skulle vara sågat före midsommar. Annars var det lätt för att det blir blånade. Det är blånade som är det stora spöket i det sammanhanget, ja. Så förr i tiden så visste man att ta ut rätt kvalitet i skogen. På rätt sätt. På rätt sätt. Ja, det visste man. Det hade man lärt sig. Ja, det var för 25 år sedan så var det buskage här efter diket. Och jag röjde och gallrade. Och lämnade björkar i kanten som växer i en böj, och tänkte att det kan bli ämnen till någonting så småningom. Ja. Här har jag ju då fällt en björk som är krokvuxen, och den var rätkluven också, så den det är ett bra ämne det här. Jag tänker mig ju här räcker ju trä till två rätt stora slevar. Så man kan tänka sig att man använder det till att servera soppa. Det blir en portion i varje slev. Ja. Var det så här man gjorde förr i tiden när man tog fram nyttoföremål? Ja, det var det ju. Och det var ju i samband med vedhuggningen som man kom på krökar av olika slag. Mm. Och så la man undan dem då från vedkasten, alltså, och la dem i ämneshögen. Ja. Det är ju ett gammalt ordspråk som säger att ämnet ska du ta när du ser det, så slipper du leta det när du behöver det. Ja. Titta, här har du en fin svallbjörk. Ja. Det är jag orsak till själv. Så där. På vilket sätt då? Jo, på vårvintern 75 så gjorde jag det här med vett och vilja för att det skulle bli svallträ. Så det är alltså 13 år sedan. Och vi ser nu hur det svallar igen mer och mer under skalan. Träden försöker läka det sår som du gjorde? Ja. Jaha. Här ser vi nu
Det är ett lagom skaftämne och ett likadant får jag här. Mm. Utav den här starka svallmilen. Mm. Och det där gjorde man förr i tiden också? Ja. Mm. Det är mycket gammalt och det är en tradition som har gått över hela landet. Jaha. Alla känner till det, alla äldre män. Ja. Fast nu har det kommit ur bruk. Mm. Man går och köper ryggskaft. Ja. Jaha, Bengt, nu har du hittat ett nytt ämne som du har gett i kast med. Som jag har kommit lite längre med, det är själva slut. Arbetet här nu med kantdekorationen. Mm. Men jag kan ju berätta för dig att det är bara 3 veckor sedan jag tog fram det här i form av en halvklov, som jag säger. Alltså en kluven trästam. Direkt ur källaren där det håller 85% luftfuktighet. Och då var det helt rått. Mm. Sen gröpade jag ur det och fick det någorlunda jämntjockt. Lite tjockare än vad det är nu. Och så har det stått, ja då oljade jag in med linolja terpentin för att det inte skulle torka för häftigt. Så har jag haft det till storstugan här. Så tog jag fram det för en knapp vecka sedan. Och skar rent. Och då kände jag ju att jag hade tillräcklig torrhet. Mm. För att snitterna blir blanka och släta. Var har du lärt dig allt om trevligt? Det börjar ju i barndomen alltså. Vi växte ju upp mer och mindre i självhushållets tid. Och där det fanns allting utom pengar. Så om man skulle ha en sak så fick man nog att göra den själv. Alltså. Mm. Det började ju med leksaker och det fortsatte med skidor och skidstavar. Och till och med bandyklubbor har jag gjort någon gång. Fast jag blev ingen bandyspelare. Det blev inte det. Nej. Och sen så kom jag ju då i vuxen ålder in på husbyggeri. Och det var ju frågan om trä där också. Och det ena är det andra. Jag har hela tiden fortsatt med det där. Ja, det har inspirerat dig att vara nyfiken på. Ja, visst. Att pröva på. Mm. På olika sätt och olika tekniker. Och det har ju ständigt varit en liten utveckling. Det kan man ju se om jag tittar i mitt förråd av slöjdsaker ända från 50-talet. Så